Du klarar det här, men inte om jag ska spela det Craft Fear. Inte det utanför mig. Yes! Bräckade läkare Craft Fear. Tummas. Ja, så fixar du det. Jag vet inte hur jag fixar det. Jag korsar nog snägg nyers. Don't judge me. Släck också tälten. Det som inte är just åren. Du täller sockar, brother, vi. Två sockar. Jag klarar att hacka på det, Levi. Ja, två brukar hacks. Exakt. Väl. Ja. What the hell? Chaka. Okej, men du ska. Fuck it, väl. Reload. Okay. Kanske en parrot. Som du sagt sig. Ah, fuck. Ja, där huggde min skärm. Du huggde min skärm. Whoa. The fuck? Ah. Oh. Jag slimmar sig. Damn. Levi. Damn. Ja, tack. Checks nu bara. Jag säger damn. Eller så släder det sig. Jag vet inte. Jag ser inte shit där. Vi vill ta shit jamma. Fuck! Nej, Levi alltså. Okej. Nej. Can't shit. Nej, så det flyger ut. Den new player bland. Get drunk. Whoa, I'm real. Or the hell drunk. Oh, come on, we should launch it. It's just so next. Yeah, I just neck. Damn it. Stop drunk. Okay, so. Sure. Jag tänker på alltså. Det är sure. Shut up. Just look at me, man. A rapture reminder. Wanting an item from the service is forgivable. Buying is ugly. Jag ska inte göra det. Du kör din gyrohacker och så brukar du code enabla horderna som du ska trycka någon. Oh my god. Yeah, Big Daddy me, man. Ja, du ska enabla Big Daddy till att öppna sina bord så att du släpper in din gyrohack. What the fuck is gyro? Och brukar det YouTube till vad brukar hacksa komma tjej. Fuck that. Ja, jag älskar det inte. What? Oh man! What? Oh, Oh shit! Oh! Whoa! Vad under Anna? Whoa! Suck on that! Whoa! We can let Whoa! Hette vi henne? Jag är kvar för resten i allt. Fucking shit, man. Playback bara. Oh god, that rank was so awesome. Oh fuck, how cool that is. Jag bara lever i planen background. Fuck, that got like a knife, Big Daddy, no! Can't shoot me, man. Nej, tjej. Jag går in med stätchen. Och du rakt upp ner nu. Fine. Kan få Dräp rätt det. Jag missade Sorry. henne. Okej. Okej. Aldrig färd med. Damn. Det vet samma när background och Skype nu. Nej, ja. Vanligt. Vad snackar du om? Ikke Skype. Dude, det är spel bara nu. Ikke Skype. Skype, jag kan inte. Du kan ta emot mig om du ringer till min spel, men det är inte Skype bara. Dude, det är ett annat spel. Okej. Det är inte liksom Team Fortress. Spaltar inte folk. Okej, ja. Jag menar vi, alltså,
Run undan fucking Om man var terroristen. viktig än 2 för det. Säg visst du kunde. Men jag har inte mitt vapen. Ja, det är det. Ich mein. Men jag kan... Fuck! Wow, bullshit, så smär. Piss! Okej. Det är attached there. Shit. Så. Vet jag. Okej, Jag rör inte räcka i fältet, men det gör det inte. Och den är tycker nära in den i. Grejer så tjej. Ojo. Come on here. Here Chinese. Ojo. Shit, I can see. yeah, allt. Hey! Ser på det ligga bett. We have my guns! Ligga bättre. Fuck this! För dodja. I can do this by myself now. Dodge this! Fuck! Ah, shit! Fuck! Oh shit! Snälla. Oh yeah! Oh yeah! Ah, motherfuckers! Fäll. Nej. I fell down. Ouch, motherfucker. Jag bara dämmer det. Såhär. Jag ger Tummas, inte shit Så. skärm. Oh yeah! Huh? Yeah, du ska se min gun right now. Ja, get owned. Jag sa Shout. inte David. Du streamar alltså en. Nej, det är inte orka. Whoa. You can't quit. Fontaine will find you. Hey, fuck Fontaine. You don't fuck Fontaine. Fontaine The fucks fuck? you. What the fuck is Fontaine? Uppgradate. Upgrade my weapon shit. Uppgradate. Sucker. Should be smooth. Blanda i vägen nu. Hur ska man det? Jag var uppgradate. Fuck you for you. Hit the switch up there in the control room and let me in. I think it's time to shake hands and get acquainted. Okay. Sounds simple. You had your fun, but It sounds very simple. If you press that Trust you, button, Ja, you'll grenade launcher, learn Tummas. what it means to truly be mine. Ja man, jag glömde shift li. Ja, det är vapen gott Tummas. Tummas, blir vi. Det är pro mod, shift We slash. are to stay. It's just so simple for me. Hold the edge. Okay. Shit. Shit. Fram med min gun. Hur ska du räcka med så väl? Helvete är det. Oh. Lille. God. Ja, kom här vi köper. You blow up fuse up there. Can't be a damn thing in that boot. Give me a tick and I'll get you out of there. Moira, can you hear me in there, darling? Okay. If it ya. So dark in here. If only your friend could look up and see. Maybe Whoa. Du klarar det där. something. Whoa. Det tror jag. Okay, han är Det fucked. finns du. Han är så fucked Han up är nu. gärna. I did. Oh shit. They're everywhere. I can't hold them. Got to fall back. Get the family out and we'll regroup as soon as we can. Det är helt enkelt. Okay. Ha! Reloading! Right. Whoa! Okay, I'm pissed.
ooze in like an assassin, and then you try to sneak out like a thief. Bro. Why have you come here? I don't know if I real. Mystery. Gna. A covenant? Jag har inte fått höra det. Eliminated. Vad sa ni? Jag kommer möta första man som bara bredvid. Get out! Get out and get to Arcadia! Jesus Christ! Det var totalt ganska upp nu. Vi ska dricka vodka and shit där inne. Vilka... Täckte på? Levi. Shit. Lägg dig smärtligt så ofta du säger Big Daddy med spel. Hvat gal Big Daddy! I'm Big Daddy here. Yeah, Big Daddy vi man. Shit, Big Daddy, I'm like a bomb. Kan det finnas Big Daddy så? Så kvar är Big Ass Daddy. Jag kan köra efter Big Daddy! Jag vill ha Big Daddy! Nej, Big Daddy, no! Jag prövar att jag har vid streamprogram och det är Big Daddy minst där. Kan det Big Daddy? Okej.